Hej och välkommen till Företagarens videoguide. Jag heter Cecilia och kommer från Peru. Idag ska det handla om anställning av personal. Ditt företag kan behöva anställa personal om din företagsverksamhet är så stor att du själv inte hinner med allt arbete. Eller om du vill få tillgång till kompetens som du själv inte besitter. Mattias, som själv är företagare, berättar mera om hur det är att bli arbetsgivare. Att anställa någon till sitt företag kan innebära stora möjligheter till utveckling. Många småföretagare riskerar att drunkna i sitt arbete eftersom det finns så många uppgifter att sköta i ett företag och tiden inte räcker till vid sidan om till exempel familjeliv och fritidsintressen. Förutom att den som anställs kan tillföra arbetskraft kan han eller hon också ta in nytt kunnande till företaget. Till exempel kan företaget behöva någon med en viss utbildning eller med specifika språkkunskaper. Att bli arbetsgivare innebär ett stort ansvar. Den som anställs ska självfallet betalas lön, men utöver det är du också ansvarig för att betala in arbetstagarens skatt samt sörja för olika försäkringar och arbetstagarens hälsovård. Utgifterna för en anställd är alltså högre än själva lönebeloppet och pappersarbete ökar jämfört med om företaget består av bara dig själv eller ett antal bolagsmän. Förhållande mellan dig och personen som anställs regleras genom ett arbetsavtal. I avtalet ingår till exempel uppgifter om längden på anställningsförhållande, arbetets art och grunderna för lön och semester. För en företagare kan det kännas som ett stort steg att bli arbetsgivare. Hur gör man om det finns behov av arbetskraft men man känner sig osäker inför all byråkrati och allt ansvar som en anställning medför? En medelväg kan vara att vända sig till ett bemanningsföretag. Istället för att du själv anställer en person till ditt företag kan du hyra in en anställd. Då är det bemanningsföretaget som är arbetsgivare och du själv slipper ta itu med alla de förpliktelser som hör till en arbetsgivare, till exempel uppgörande av arbetsavtal och utbetalning av lön. Din främsta plikt är då att betala den avgift som bemanningsföretaget tar för sina tjänster. Att hyra in personal istället för att själv anställa påminner om att anlita en bokföringsbyrå istället för att själv sköta sin bokföring. Priset du betalar ligger troligtvis lite högre än de lönekostnader som du skulle betala ifall han eller hon var anställd i ditt företag. Å andra sidan slipper du sätta dig in i allt pappersarbete och ta det ansvar som är förenat med att vara arbetsgivare. I det praktiska arbetet är det fortfarande du själv som bär ansvar för att den inhyrda arbetstagaren får tillräcklig handledning och orientering i det nya jobbet. Det är också du som ska övervaka arbetstagarens arbete. Om du anställer en person till ditt företag är det viktigaste ansvar gentemot arbetstagare att betala ut lön. Hur ska man som arbetsgivare bestämma lönenivå? I Finland finns ingen lagstadgad minimilön och lönenivån framgår av det kollektivavtal som gäller för branschen. Ett kollektivavtal är ett avtal som gjorts mellan organisationer som representerar arbetstagare respektive arbetsgivare inom en viss bransch. Även om du själv inte hör till någon organisation
är kollektivavtalets riktlinjer om lönenivå bindande för dig som arbetsgivare. Om det inte finns något gällande kollektivavtal för din bransch ska lönen vara på en nivå som anses skälig för branschen och för de arbetsuppgifter som din anställda har. Som arbetsgivare är det viktigt att komma ihåg alla bikostnader som uppstår förutom arbetstagarens lön. De så kallade sociala avgifterna uppgår totalt till cirka 25% av lönen och dessutom tillkommer kostnaderna för arbetstagarens semester. Totalt sett uppgår bikostnaderna till ungefär 40% av lönen, vilket betyder att en arbetstagare med 3 000 euro i lön egentligen kostar arbetsgivaren cirka 4 200 euro per månad. En anställd som kommer i kontakt med dina kunder fungerar som företagets ansikte utåt. Och därför är det viktigt att rekrytera rätt person. Hur gör man en lika rekrytering? Om du har bestämt dig för att rekrytera ska du först slå fast ramarna för anställningen. Du ska precisera formen för anställningsförhållande, till exempel om det är på heltid eller deltid. En anställning kan erbjudas som ett tidsbundet avtal med ett slutdatum, eller så kan du anställa tills vidare, alltså erbjuda så kallad fast anställning. Många företag väljer att anmäla lediga platser till Arbetskraftsbyrån, som publicerar annonsen i sina kommunikationskanaler. Du kan också själv annonsera ut lediga tjänster i lokaltidningen eller på internet. I annonsen behöver du uppge dina kontaktuppgifter så att de sökande kan ta kontakt för mera information och för att lämna in en ansökan. Välj ut de starkaste kandidaterna och be den komma på en arbetsintervju där du får träffa den personligen. Att anställa någon innebär en stor investering och ett stort ansvar. Om du inte själv vill bli arbetsgivare kan du vid behov hyra in arbetskraft av ett bemanningsföretag. Förutom att betala lön måste du som arbetsgivare också sköta om och betala alla bikostnader.